Hello moped lovers and welcome till mopedrenovering.se. Idag tänkte vi köra med tips om olika startproblem, de absolut enklaste problemen. Det blir inte en jättelång kurs på det här, men jag tänkte vi kan ändå köra de här med 4 mest grundläggande sakerna som brukar kunna gå åt pipan när maskinen inte vill starta. Antingen efter en vinter eller när som helst. Det första vi tittar på givetvis det är att ta ur tändstiftet och kolla om någonting har hänt där. Klassiker, en liten loppa på stiftet kan ju göra att saker inte fungerar. Det ser man ju direkt när man har tagit ur stiftet om det sitter någonting emellan. Det ska ju vara ett litet avstånd mellan här på 0,5 millimeter eller någonting. Sen är ju steg 1, sätta ihop det, hålla den mot någonstans och kicka. Har vi då tändning då är allting bra. Då är ju tändningen okej, men vi återkommer till tändningen lite senare om vi inte hade tändning. Men om vi nu visar sig att vi har tändning och stiftet är alldeles torrt. Man kan i princip ha 3 olika lägen på ett tändstift. Det är att det ser som det här lite normalt sotigt ut. Den här är en motor som fungerar så att det här är normalläget på den. Det kan vara helt snustort. Man kan lukta på det, är alltid bra. Luktar det bensin överhuvudtaget? Luktar det bensin och man inte har gnista så är det då självklart tändningen. Luktar det ingen som helst bensin och man har gnista, ja då är det förmodligen bränsleproblem. Så vi har tändning, bränsleproblem, kompression och veveskompression. Det är de 4 huvudämnena. Och nu vi börjar med att titta på bränsleproblem då. Nu har vi konstaterat att vi har en gnista, stiftet är torrt och det luktar ingenting om den. Det första att kolla givetvis, kommer det bensin? Öppna upp kranen, tryck på flödaren. Kommer det då bensin igenom? Ja, då har vi i varje fall tagit bort den här. Man kan också mycket väl plocka loss slangen och titta att det rinner ordentligt. Det får inte bara droppa om den utan det ska ju vara en skapligt flöde så kommer det där. Är det inte skapligt flöde, ja då är det ju sannolikt stopp i kranen eller i något av filtren. Man kan ju ha ett separat filter och då är det bara att titta efter del var problemet sitter. Har vi kommit fram till att det kommer bränsle, det kommer igenom den här, då är det läge att börja titta på förgasaren. Förmodligen får vi ta loss förgasaren i det här läget och ta loss flottörhuslocket och titta ner hur det ser ut där nere. Första standardproblemet, skräp. Det bildas alltid lite skräp i gamla tankar, lite rost och det blir flagor som lägger sig längst ner. Det har jag provat många gånger och grejer inte går. Och ligger det bara lite skräp där nere, då är det bara att blåsa ur det. Det brukar vara relativt lätt att komma till rätta med. Kontrollera att huvudmunstycket har hål igenom sig. Beroende på om det är ett fast munstycke så titta noga på det. Sätt ihop grejerna och testa. Bör fungera. Om det istället här nere i flottörhuset är smetig olja. Och då är det förmodligen att maskinen har stått en längre tid. Det beror förmodligen på att du har haft bensin stående in. Och bensin består av diverse kolväten. Lätta kolväten, tunga kolväten. Och de lätta kolvätena dunstar bort väldigt fort. Så står den länge, det du får kvar där nere är egentligen bara kanske mest tvåtaktsolja och de här tyngsta kolvätena. Och det blir en smet utav det hela. Och det får man då försöka lösa upp med bensin eller med förgasarrengörare. Och återigen, kontrollera alla kanaler väldigt noga att det går igenom. Tryckluft är jättebra att använda för det. Ett annat väldigt bra sätt att rena förgasare är en kraftig ultraljudstvätt. Det kanske inte alla har tillgång till, men tryckluft kan man förhoppningsvis få till på ett eller annat vis. Det finns ju även tryckluft på burk att köpa så att man kan använda det för att göra sånt. Det tredje grundgrejen som man kan råka ut för med förgasaren det är att när man har lyft på flottören så ser man att det är som vitt kalk, eller som vitt damm där nere ganska mycket. Och det är en form av oxid som kan bildas när en förgasare står länge. Den reagerar med luftfuktighet och luft och de olika metaller som finns inne och då bildas såna här oxider. De kan vara riktigt svåra att få ordning på. Man får ju skrapa bort så mycket man kan, försöka peta i kanaler. Inte säkert det hjälper med ultraljud, men kan däremot jobba med antingen med throttle cleaner kan räcka, beror på hur hårt det sitter, men det är nästan som kalk, ibland kan det vara väldigt svårt, men man kan använda sig av lite lättare syror av olika slag. Man har ju garanterat någon form av syra hemma, ättika, toalettrengöring, var som helst, det går att använda dem, men var lite försiktig för att vissa syror reagerar väldigt fort med metallerna i förgasaren. Men det är ett sätt. Och ofta går det att rädda en förgasare som har råkat ut för det här vita pulvret. Men inte alltid. Så man får riktigt jobba på det och försöka få till alla kanaler genom den. Har vi nu konstaterat att vi har bränsle. Nu bör det då komma fram bränsle. I bästa fall har den startat. Men om vi istället då hade haft ett tändningsproblem här.
Vi har helt enkelt ingen gnista på det. För övrigt ska jag också nämna det att har vi gnista överhuvudtaget så måste man titta hur gnistan ser ut. Den ska ju vara ganska kraftig och blå. Och det kan vara en idé att antingen ta ett annat tändstift, böja ut en bit eller sätta en skruv eller en spik eller någonting i tändhatten och hålla den en bit ifrån. Det vi vill åstadkomma, det är ett gnistavstånd på kanske 5 mm ungefär. Och anledningen till det är att vi vill, kan vi inte få en gnista på 5 mm i atmosfärstryck som vi har här, då kommer vi inte att få någon gnista inne i ett högkompression som är kanske 8 kilo. Man brukar som en tumregel säga att man måste ha 10-dubbla avståndet i luften ute som man har i motorn. På tändstiftet inne i motorn. En bra tändspole och ett tändsystem i bra skick, den ska ge minst 10 mm gnista. Det funkar kanske ner till 5, men mindre än 5 mm, då kommer ni inte att få en gnista inne. Även om det finns en gnista här ute på någon par 3 mm, kommer inte att kunna starta. Anledningen till att gnistan är dålig kan bero på många saker. Det kan vara helt enkelt en tändspole som börjar bli dålig. Kondensator är ju väldigt vanligt och det kan man se ibland när man kickar. Om man tittar in på själva brytarspetsen. För har man en kraftig blå gnista över brytaren, då har man ett kondensatorproblem. Och då byter man den. Har man ingen gnista överhuvudtaget, då kan det bero på många saker. Till det första att kolla, och ett bra instrument för att felsöka tändsystem, det är en multimeter. Multimeter kan man köpa för 100 spänn på nätet. Eller så här. Gör det. Där nu mäter då ohmmeter, det vill säga motstånd. Och då gäller det att mäta komponent för komponent. Tändhatt, ganska vanligt problem faktiskt. Inte heller helt ovanligt att trasiga tändstift, det kan man däremot inte mäta. Men pröva alltid att byta till ett annat tändstift. Även om du har lite gnista, pröva att byta till ett annat tändstift. För ibland så går gnistan fel inne och då tänder de inte. Mät sen upp tändkabeln. Mät upp från dödarkabeln att den inte har kontakt med jord. Och då måste man öppna brytaren för att se att den är frisvävande. Och titta bakom svänghjulet. Väldigt vanligt fel är ju att till exempel tändkabeln eller dödarkabeln har legat och nött emot så att den ligger emot och då kommer du givetvis inte få någon gnista. Nästa steg, börja titta på brytarspetsen. Öppna brytarspetsen som den ska. Den ska ju ha kanske 0,3-0,4. Titta på data för just din motor, kan variera något. Titta hur det ser ut mellan brytarspetsarna. Dels att de öppnar, dels att det inte sitter något skräp där. Kan lätt komma in en liten metallflaga. Eller ibland om brytarna sitter lite neråt, då kan man få ner oljedropp eller ett fettdropp från den lilla fettmattan som ligger och smörjer brytarspetsklacken. Och har man olja på brytarna, då kommer det inte gå. Har man lite korn där kommer det inte gå. Man kan också få oxid på den. Så en sån här magnetfil är alltid en bra att fila upp dem så att de får riktigt bra kontakt med varandra. Och sen kontrollera då med ett bladmått att det är då de 0,3 eller liknande. Det vi kan råka ut för mer, det är att den lilla på brytarspetsen, den går ju mot vevaxeln med en liten klack på det här viset. Och det är det som gör att den öppnar. Den klacken, den nöts ner med tid. Så att om brytarspetsarna är väldigt nära eller till och med ihop, då är det sannolikt att klacken har nött. Så den bör inspekteras och se att den är okej och att den har fett. Detta om tändning. Vi bör nu ha fått ihop tändsystemet. Man kan ju också då mäta på tändspolen. Där tar vi och tittar på, plockar ur tändspolen, det brukar vara enklast. En tändspole består av 2 spolar. Det är en så kallad primärspole där tråden kommer från brytarspetsen. Den har en sekundärspole som genererar själva gnistan. Och mäter vi motståndet över primärsidan så brukar den ligga mellan 3 till 5-6 ohm någonting. Medan sekundärsidan, själva gnistsidan ut, den brukar ligga mellan 3 till 5 kilo ohm. Om det diffar väldigt mycket från det, mycket mer, mycket mindre, då är det sannolikt en dålig tändspole. Byt den. Det vi sen kan råka ut för, det är ju då dålig kompression. Och det är ju en enkel sätt att testa. Man sätter tummen för och kickar. Känner efter, då ska ju det liksom pysa förbi. För att du ska inte kunna hålla emot det med tummen. Det ska inte finnas en chans. Och har vi en dålig kompression, då är det läge att börja plocka isär
ta bort toppen, titta om topplockspackningen har gått. Finns det ingen topplockspackning, är tätytorna tillräckligt bra? Är de bra? Nästa steg är att ta loss hela cylindern. Vi har kanske bränt fast kolvringarna i den och då får man inspektera dem och se att kolvringarna rör sig snyggt och prydligt. De ska sitta lösa och glada där för att fungera ordentligt. Och där kommer vi då, har du i dålig kompression, då kommer du att se vad felet är med stor sannolikhet. Har vi nu konstaterat att vi har tändning, vi har bränsle, vi har kompression. Då har vi en sak kvar som är grundläggande att testa och det är vevhuskompressionen. Och det är för att vevhuset, kolven pumpar ju fram bränsle-luftblandning till sig själv via vevhuset. Bränsle kommer ju in under kolven och trycks upp genom kanalerna. Det vi ska göra då, det är att vi tar bort förgasaren, försöker montera någon form av slang till insuget. Med hjälp av en skruvmejsel eller liknande så vrider vi fram motorn så att kolven står högst upp. Vi blåser sedan i den slangen. Och det ska vara stumt. Det ska vara tvärstumt. Är det inte tvärstumt, då är det förmodligen en av två orsaker. Då är det antingen någon av packboxarna, sitter en på tändningssidan och en på transmissionssidan. Eller vevhuspackningen mellan husen. Vevhuspackningen är ovanligt. Det är mer sannolikt. Om det pyser in luft där så är det med stor sannolikhet någon av packboxarna. Packboxen på tändningssidan är förhållandevis lätt att byta på många motorer. Det brukar ofta räcka med att ta bort kåpa och tändning. Kunna ta ut den gamla packboxen, trycka in en ny. Det är inte alltid man kan se att det är fel på den. Men man märker det som sagt när man blåser här om det är någonting som pyser. Och då är det att börja byta dem. Och man kan ju börja med den där. Om det fortfarande pyser, ja då måste man in på transmissionssidan, byta den. Och förhoppningsvis är det nu, efter vi har bytt de packboxarna, då är det förhoppningsvis stumt. Och har vi nu då gått igenom de 4 sakerna. Vi har kollat tändningen, vi har gnista. Vi har kollat förgasaren, vi får igenom bränsle. Vi har kollat att vi har kompression här uppe och vi har kollat att vi har kompression här nere. Då kommer motorn att starta. Så have fun out there!